Jag står här med Levan Akin, en manusförfattare och regissör till filmen Katinkas kalas. Yes. Du skrev manuset tillsammans med Lisa Östberg. Mm. Vart kom idén ifrån? Vi ville väl göra en film som ställde två olika subkulturer mot varandra och se vad som inträffar i det mötet och på något vis blottlägga de här olika grupperna inför varandra i det mötet, kan man säga. Så att, och vi tänkte att det vore lite spännande att liksom skina en lampa på den här lite kulturella överklassen, för att det är ofta de som ligger bakom den kultur vi konsumerar hela tiden, och det vore kul att visa vilka det är som gör den här kulturen och den ängslighet som finns i den världen, för jag tycker inte man har sett det i film i Sverige i alla fall på länge. Det är lite som kanske Larry David gör i Curb Your Enthusiasm med, när han driver med sig själv som manusförfattare. Jag tycker det är viktigt att det inte ja, precis, helt enkelt. Så finns det någonting självupplevt i filmen, kan man säga då? Alltså alla har väl på något vis upplevt att vara den här utbörlingen på en fest. Och därför var det väldigt tacksam liksom, setting med den här middagen och det här sociala spelet som utspelar sig i den här middagen, under den här middagen. Och därför ville vi också använda nya ansikten för att man skulle liksom inte... Så att man som publik skulle liksom undra och lära känna karaktärerna lite under filmens gång. Och vissa visar sig ju vara precis som man först tror att de är, som det är med vissa människor. Och vissa kanske visar andra sidor under filmens gång. Fanns det några filmer som för dig som regissör fungerade som inspiration? Väldigt medvetet med den här filmen så valde vi faktiskt att inte ha titta så mycket på andra film, annan film och inte inspireras. Vi ville att den här filmen på något vis skulle vara någon slags avbrott inom svensk film idag, så att den skulle kännas annorlunda och så att man skulle höra den annorlunda. Så vi tittade faktiskt inte speciellt mycket på film, inte på någon film alls, utan vi tittade mer på foton, böcker, musik och lite sånt där som inspiration. Och såklart dialog och sånt som vi hörde runt omkring oss. Men för dig som regissör då, liksom, kände du att det var ett sätt för dig att, liksom, att öppna upp ditt eget så här, skapande? Du har tidigare jobbat mycket inom tv, och då tänker jag att det är mer styrt. Liksom. Ja, men på något sätt var det det. Alltså, vi ville göra den här filmen på ett helt annat sätt än vad jag brukar jobba, hur jag brukar jobba på tv. Jag menar, också rent dramaturgiskt men också bildberättartekniskt. Vi ville väldigt mycket ge publiken ett väldigt stort förtroende där vi ville att publiken, där inte vi ville ledsaga publiken så mycket. Och vi ville också berätta en lite ett kanske annat tempo än man brukar. Och som sagt med en annan slags dramaturgi. Det var ett medvetet val att naturen på något vis skulle kontrastera kanske på något vis till de här lite så här intellektuella dialogerna. Och liksom att de här mikrodramerna som utspelar sig mellan de här karaktären kanske skulle liksom kännas lite orelevanta på något vis ur naturens perspektiv. Lite abstrakt kanske jag tänkt, men lite så tänkte vi. Mm. Finns det något så specifikt roligt minne från filminspelningen som du skulle vilja dela med dig av? Ja, men ett var ju det som jag sa där inne när jag pratade i den filmen. Det var att det finns ett stenbord i filmen. Det finns faktiskt två stenbord. Och de här behövde man flytta ibland. Och de vägde säkert 300 kilo. Så då var man tvungen att liksom organisera en hel trupp av människor. Man hade en arbetsledare och det fanns ett helt system kring att flytta. Så det var lite som en gruppövning. Jag menar, vi bodde ju alla tillsammans på den här gården. Och vi sov och vi åt och vi bar möbler tillsammans. Så det är verkligen en liten inspelning. Vi gjorde det ju bara på 18 dagar. Så det är helt det är galet faktiskt. Och nu är väl så att ditt nästa projekt ska bli en filmatisering av boken Cirkeln, som kanske blir ett större projekt om man får se det så. Liksom ett form av science eller fantasy, ungdomsdrama liksom, på något vis. Hur tänker du att du ska gå och vidare i det projektet, eller hur tänker du att du ska öppna upp det? Jag tycker det är kul, för det är liksom ett annat typ av projekt och jag kan ibland, jag är ganska rastlös av mig och jag kan tycka att det är väldigt roligt att gå in i projekt och försvinna in i dem och göra saker som där man inte kanske riktigt, jag tror att man kanske känner mig i projektet, jag vet inte, det är svårt för mig att säga, det här är min första film, men det skulle bli väldigt roligt att göra Cirkeln. Det är ju väldigt mycket liksom också karaktärsbaserat och jag tror att kanske därför lite de tänkte på mig med tanke på det här. Är du mer intresserad av att just arbeta med karaktärer och liksom skådespeleri än, eller vilken är din
favoritaspekt av som regissör? Liksom? Jag tror både och. Men i Katinkas kalas så gjorde vi ett ganska eller väldigt medvetet val att inte, som sagt, manipulera tittarna så mycket som egentligen är på ett sätt så här, konventionellt filmberättande. För det är ju en manipulation av känslor på något vis, och man vill ta med folk på en känsloresa. Och vi valde att göra det på ett annat sätt. Vi valde att göra det lite som att någon av de här karaktärerna hade gjort Katinkas kalas och se liksom i deras ögon. Därför är den lite mer liksom objektivt berättad. Men i Cirkeln så kommer ju, tror jag, mycket mer. Men den fodrar ju någonting helt annat. Den ska ju framförallt vara underhållande på ett annat sätt än vad Katinkas kalas är. Bra, tack så hemskt mycket. Tack själv. För intervjun. Tack. Ja.